Här är lucka 16 i Benjamin 16 Hampus och Daniels och Sjöns julkalender. Vad är dagens ämne då? Dagens ämne är Pocahontas en indian? Nej. Ja, jag är väldigt säker på att hon är det faktiskt. Och en väldigt, väldigt fin och snygg indian faktiskt. Alltså, ja, det är hon. Väldigt fin. Ja, jag är väldigt säker på att hon är det. Hon är faktiskt nog typ den coolaste Disney-prinsessan faktiskt. Och om man skulle ha sex med en tecknad seriefigur, då skulle det ju klart vara Pocahontas, det tycker jag. Fast jag tycker ändå att Pocahontas har en, jag vet inte, namnet klingar inte lika gott som liksom prinsessan Diana. Nej, men skillnaden är att Pocahontas lever fortfarande, så man har nog större chans att ha sex med henne faktiskt, det tror jag faktiskt. Jag gillar Pocahontas, jag gillar Disney faktiskt. Jag tycker Disney är underbart. Ja, det är klart, hon är en indian. Här har ni en spontan juling. Tack för oss.